Hej och välkomna till den här videon som kommer handla om att skapa funktioner som innehåller absolutbelopp och analysera dem och förstå sig på hur de ser ut. Och absolutbelopp, det gick man ju igenom redan vid kanske matematik 3C-kursen. Det här är ju en del i matematik 4 om jag inte nämnde det på gymnasienivå. Hur som helst, ett absolutbelopp då. Grundtanken med absolutbelopp, jag kan säga varför man använder absolutbelopp med om ni undrar varför det är intressant. Ett absolutbelopp då tar ju bara hänsyn egentligen till skillnaden mellan två tal. Inte vad det är för tecken, och det är ju det som ett absolutbelopp gör. Ett absolutbelopp konverterar ju, och det här är väldigt viktigt, ett absolutbelopp konverterar negativa tal till positiva om de nu skulle bli efter sammanslagning i ett absolutbelopp. Om det skulle bli negativt så konverterar det till positivt. Då tar man ju bort absolutbeloppstecknet när man gör den konverteringen. Omvänt då, om det blir ett positivt tal innanför absolutbeloppet så konverterar det inte till någonting, utan då kan man bara plocka bort absolutbeloppen. Och varför kan det vara intressant i matematik att bara veta avstånd? Ja, kanske inte i matematik i sig, men många tillämpningar då, som exempelvis statistik, vill man bara veta hur mycket någonting avviker, tecknet är ointressant. Så en stor del av statistik. Jag kan tänka mig också, eller jag vet, inom fysik ibland så är man också bara intresserad av avstånd. Och ett absolutbelopp kan ju teckna ett avstånd, sen är vi inte intresserade av åt vilket håll eller framåt eller bakåt det rör sig om, utan bara en skillnad då. Ett avstånd mellan två koordinater exempelvis. Men hur som helst, nu ska vi prata absolutbelopp i funktioner då, och det blir lite granna bökigt. Jag kan gärna tipsa om min matematik 3C-video som handlar om absolutbelopp. För där kan man titta, där jag har väldigt många bra exempel. Jag kommer göra exempel även efter den här genomgången så att ni förstår hur man ska tänka. Nästa viktiga grej då. Den första viktiga saken är att inse att vi konverterar negativa tal till positiva. Det gör absolutbeloppet och låter positiva tal vara. Men skapar vi en funktion, då måste vi blanda in variabler med, och då blir det lite bökigare. Nästa viktiga sak är att fundera hur i matematik konverterar man ett negativt tal till ett positivt tal. Jo, man multiplicerar bara med minus 1, eller om man gör det ännu enklare för sig, man sätter bara ett minustecken framför i princip. Det vill säga, säg att vi har talet minus 5 och vi ska göra det positivt till en positiv femma. Hur gör vi det? Vilken matematisk operation använder vi? Skit, nu ringer det i min telefon här. Jag måste svara. Så, nu är jag tillbaka. Viktigt nu att förstå sig på här nu. Hur konverterar vi ett negativt tal till ett positivt? Vilken matematisk operation använder vi? Jo, vi multiplicerar med minus 1, eller lite fulare, att vi bara lägger till ett minustecken framför. Så har vi fått ett negativt tal, sätter vi ett minus framför det negativa talet, och whoops, minus minus blir plus, då får vi en positiv siffra. Okej, nu då ska vi fundera lite granna på om vi ska analysera följande funktion. F av x är lika med absolutbeloppet av x plus 3. Då gör man på följande sätt. Så lyssna här nu väldigt noga att förstå sig på varför det blir som det blir här. Då ska man fundera så här. För vilka värden på x kommer vi helt enkelt att få positiva tal här inne? Så för vilka värden på x, och skulle det vara ett krångligt uttryck här så kan man ju till och med sätta då x plus 3 är lika med 0. Men här kanske man inser då att när x är minus 3, då får vi ett värde som är 0. Och skulle vi ha större tal än minus 3, det vill säga minus 2, minus 1, det är ju större tal. Och 0 och 2 och 3 och så vidare, då kommer det här vara positivt inuti här. Och när vi har positiva tal, så att säga, inuti ett absolutbelopp, då kan vi bara ta bort absolutbeloppet. Då ska det liksom inte utföra någonting. Så att vi börjar med den enkla operationen. När är det här 0 eller större? Ja, det är ju när x är större eller lika med minus 3. Då ska ju inte absolutbeloppet göra någonting, så då kan vi bara ta bort det. Så då kommer den här funktionen helt enkelt se ut som x plus 3. Enkelt. Nu då, omvänt, om
X däremot är mindre än minus 3, minus 3,1 exempelvis, då kommer vi komma få ett negativt tal här inuti. Vilket gör att vi måste sätta ett minustecken framför hela faderullan för att det ska byta tecken, precis som jag gjorde här då. Men nu har vi ju en funktion och det innehåller variabler och så vidare, men tankesättet är exakt samma sak. Så att när x är mindre än minus 3, då kommer det generera ett negativt värde här. Då ska absolutbeloppet konvertera det och då utför vi den matematiska operationen genom att sätta ett minustecken framför hela det här beloppet. Eller hela det här värdet. Så jag sätter parentes på det jag har innanför absolutbeloppet och sätter minustecken framför. Och sen så kan man ju ta bort parentesen, men då byts tecknena inuti. Så det här blir ju minus x minus 3. Så att så här ser funktionen ut när x är mindre än minus 3. Och den här minus 3 då, det är någon slags brytpunkt för funktionen när den ändrar utseende. För att, jag menar, till höger om minus 3 så ser den ut som x plus 3. Det är ju en linjär funktion med positiv lutning. Och till vänster om minus 3, ja då ser den ut som minus x minus 3. Det är ju också en linjär funktion med negativ lutning. Och det här kallas för brytpunkten. I brytpunkten är inte funktionen deriverbar. Däremot så är den deriverbar till höger om brytpunkten och till vänster om brytpunkten. Ja. Och skulle vi rita ut det här nu då? Ja, det är inte så svårt. Det är ju två linjära funktioner. Det har ni lärt er sedan matematik 2c. Så till höger om minus 3. Först så kan vi rita ut brytpunkten då. Och till höger om den brytpunkten, ja då ska vi rita ut funktionen x plus 3. Ja, det är en funktion som skär. För det första, vid minus 3 så kommer vi ju ha funktionsvärde 0. För när minus 3 plus 3 blir 0, ja då är f av x 0. Så vi kommer ner här på själva x-axeln. X, y. Och till höger om minus 3 då så kommer den se ut som x plus 3. Så här har jag ritat ut x plus 3. Och till vänster om minus 3, då kommer den ha det här utseendet, minus x minus 3. En funktion med negativ lutning och den kommer se ut så där. Den har ju k-värde 3, den har k-värde minus 3. Man kan tänka sig om den hade fortsatt till höger här, vilket den inte får göra då. Men då hade vi skurit y-axeln på minus 3. Så att det är så här det fungerar. Jag kommer ta ett par schyssta uppgifter nu som handlar om det här. Att analysera helt enkelt. Så den stora grejen är att analysera när blir det noll här inne. Då har man hittat den här brytpunkten. Men då kan man också krångla till det genom att lägga till ett till absolutbelopp här med någonting annat i. Då blir det lite värre. Men det kommer jag att ta exempeluppgifter på. Och fler exempeluppgifter på sådana här typer av funktioner. Och lite frågor som kan röra detta också. Så att häng på nu så gör vi lite exempeluppgifter. Okej, då så. Nu ska vi kika på lite uppgifter som har med det här med absolutbelopp som funktioner att göra. Okej, vi börjar med den första uppgiften. Där står det så här. Rita och analysera grafen till funktionen f av x är lika med absolutbelopp x plus 2 slut på absolutbeloppet. Och då ska vi göra som jag har pratat om innan, att vi måste analysera när absolutbeloppets värde här inuti, när det blir negativt. För vilka värden på x blir det negativt och för vilka värden på x blir det positivt. Så ska vi hitta den här brytpunkten. Och till höger om brytpunkten så kommer funktionen ha ett utseende och till vänster om brytpunkten så kommer den ha ett utseende. Så att vi kan väl skriva som så här, jag skriver om den igen bara. F av x är lika med absolutbeloppet av x plus 2. Och då kan vi ju då säga att det här kommer vara lika med. Och då får vi fundera på, när har vi noll här inne? Det är alltid intressant när vi får värdet noll in i absolutbeloppet. Och det är ju när x är minus 2. Så när x är större än eller lika med minus 2 så kommer det här bli positivt. När det är minus 2 så är det 0 och kommer det vara större än minus 2 så är minus 1 eller 0 eller ett positivt tal, då kommer vi ha positivt här inne och då kommer då absolutbeloppet inte utföra någonting eftersom vi kommer ha ett positivt värde och då kan man bara plocka bort absolutbeloppet. Så att det kommer bli x plus 2 då x är större eller lika med minus 2, sa vi. Och per automatik så kommer den här brytpunkten då att
ja, det är ju minus 2. Brytpunkten är ju minus 2 och vi kommer ju ha ett annat utseende när x är mindre än minus 2, för då får vi ju negativa tal här nere. Då ska absolutbeloppet konvertera det här till ett positivt och då sätter vi ett minustecken framför hela funktionen. Eller för, ja, framför hela absolutbeloppet kan man säga. Och så tar vi bort absolutbeloppstecknen här. Och det där kan man ju skriva som minus x minus 2 istället. Så där har vi vår brytpunkt. Brytpunkt. Där är vår funktion inte deriverbar. När x är minus 2 kommer funktionens värde att vara 0. Så att vi kan ju göra en liten skiss. Skiss. Minus 2 här kommer ju vara en intressant punkt. Och där vet vi att vår funktion har värdet 0. Och sen till höger om minus 2, det vill säga x är större eller lika med minus 2, så ska funktionen ha det där utseendet, x plus 2. Ja, det är ju en linje som har lutning 1, m-värde 2. Så att jag bara skissar ju här, den kommer ju se ut någonting i stil med det där. Där har vi ritat x plus 2. Och till vänster om den här brytpunkten så kommer vår funktion ha det där utseendet. Negativ lutning 1, skär y-axeln på minus 2. Det kommer ju typ se ut så där. Och där har vi då minus x minus 2. Men totalt det vi har ritat ut här är ju funktionen x plus 2. Vi kan ju också se då att vi har en lokal minpunkt här. Där va. En lokal minpunkt. Funktionen har sitt minsta värde där när x är minus 2. Då får den y-värde 0. Och den är växande till höger om den här brytpunkten. Det vill säga man har positiv lutning. Och till vänster om den här brytpunkten så har vi avtagande funktion. Så här har vi växande kan vi skriva. Och för att göra en fullständig analys här. Och här är den avtagande. Så, det var väl i princip den uppgiften tror jag. Kan vi gå vidare till nästa uppgift här. Som lyder så här. Vilken funktion har följande graf? Skulle man nu få en sån här på ett prov. Då kan man ju ana att det har att göra med absolutbelopp. Eftersom det ser ut att vara någon slags brytpunkt. Dessutom så har vi inga negativa värden här. Så man kan tänka sig att det har med absolutbelopp att göra. Så om vi skulle skriva den här som ett absolutbelopp. Den här funktionen. Så kan vi då kolla. Vad har vi för linje till höger om den här brytpunkten. Det där verkar ju vara brytpunkten i alla fall. Brytpunkt. Och till höger här, vad har vi för funktion här? Ja, den går två steg i x-led så går den upp två steg i y-led. Vilket innebär att hade vi gått ett steg i x-led hade vi gått ett steg i y-led. Vilket innebär att k är 1 för den här. Då skriver jag bara x, inte 1x men det är samma sak. Och skulle vi gå bakåt här så går vi ett steg ner i y-led. Då hade vi hamnat på minus 1. Så skärningen på y-axeln är minus 1. Det är det vi kallar för m-värdet. Så där har vi det utseendet. Och här likadant då. Om vi resonerar på samma sätt. Går vi tre steg bak från den punkten. Där är tre steg i x-led så går vi tre i y-led. Och här måste vi ha en lutning som är minus 1. Det vill säga den här kommer se ut minus x. Och den kommer skära där på 1 kan man resonera sig fram till. Så att då kanske vi kan tänka lite om vi vet hur vi jobbar med de här uppgifterna. Så borde den här högersidan då vara så att säga det uttrycket för absolutbeloppet. När absolutbeloppet inte behöver konvertera till ett positivt tal utan det låter vara som det är. Så att funktionen borde se ut så här f av x. Är lika med absolutbeloppet av x minus 1. Men om vi bara dubbelcheckar här om det verkligen stämmer. Så kan vi väl kolla då. Vi får ju positiva värden då x är större eller lika med 1 va. Då kommer vi få positivt värde här. Vilket innebär att absolutbeloppet inte behöver göra någonting. Konvertera ett negativt tal så då plockar vi bara bort dem. Så då ska det vara x minus 1. Medans
När x är mindre än 1 så får vi ett negativt tal här. Då ska absolutbeloppet konvertera det där till ett positivt. Då sätter vi minustecken framför hela uttrycket. Och då får vi ju minus x plus 1. Och ja, ni ser att det stämmer. Så till höger om 1 så har vi den där funktionen. Och till vänster om 1 så har vi den där funktionen. Och det är precis det som grafen visar då. Så då har vi en sån typ av uppgift. Så vi tar en lite tuffare uppgift då som innehåller 2 stycken absolutbelopp. De är lite tuffare. Kan se ut så där exempelvis. Då står det skissa grafen till f av x är lika med x plus 1. Och vi har 2 stycken olika absolutbelopp. Och så ska vi ange definitionsmängd och värdemängd för den här funktionen. När man har 2 stycken absolutbelopp så här i en funktion, då måste man analysera när blir båda de här absolutbeloppen, alltså värdet inuti dem, definitivt positivt. Och när blir värdet i båda de här absolutbeloppen definitivt negativt. Så att då skriver vi som vi brukar göra, att vi skriver av f av x är lika med absolutbeloppet av x plus 1. Så, och det här kommer då vara lika med, men nu får vi resonera lite grann här. Så om vi tänker oss, när blir det här definitivt positivt i båda absolutbeloppen? För vilka värden på x blir det definitivt positivt? Ja, om vi tittar på, det kommer vara det här vänstra absolutbeloppet som styr. För det här skulle fortfarande kunna vara ett negativt tal, exempelvis minus 0,5, då är vi fortfarande positivt här inne. Men den kan ju inte vara minus 0,5, då blir det ju negativt här inuti. Så att x måste faktiskt vara större än 0. Eller lika med 0 för att båda de här ska anta positiva värden. Så när x är större eller lika med 0 så blir båda definitivt positiva. Vilket innebär att absolutbeloppet inte behöver göra någon konvertering. Utan då plockar vi bara bort absolutbeloppstecknen. Så då får vi ju x plus 1. När x är större eller lika med 0 och x plus 1, ja det blir ju 2x plus 1. Och nu ska vi resonera när det här definitivt blir negativt. Ja, det är ju den här då som kommer avgöra det. För den där blir ju negativ så fort vi får negativa värden. Eftersom vi bara har ett x i absolutbeloppet. Men här då, här får vi ju negativa värden när x är mindre än 1. Mindre än minus 1. När x är mindre än minus 1, det vill säga minus 1,1 eller någonting i den stilen. Så kommer vi få ett negativt värde här och då kommer vi också definitivt få ett negativt värde där. Så att då skriver vi att minus, då konverterar vi de här negativa värdena här inuti. Sätter vi minustecken framför som vanligt. Minus x plus 1. Och det där gällde när x var mindre än minus 1. Då blir båda de här värdena i absolutbeloppen definitivt negativa och då ska absolutbeloppet konvertera det till positivt och sätter vi ett minustecken framför. Och det där kan vi ju skriva lite snyggare. Det blir minus x minus 6, det blir minus 2x minus 1. När vi tar bort den här parentesen byter vi tecken där inuti. Och nu har vi alltså 2 brytpunkter som inte ligger på samma ställe som vi har haft innan då. Brytpunkt. Så vi har någon gråzon mellan minus 1 och 0 och jag kommer återkomma till den. Så vi börjar med att skissa hur funktionen ser ut till höger om 0 och till vänster om minus 1. 0 har vi ju där. Där har vi 0. Och minus 1 kan vi sätta här borta. Så, minus 1. Och till höger om 0, ja hur ska funktionen se ut då? 2x plus 1 innebär ju att när x är 0 så kommer funktionen anta värde 1. Så att den kommer börja på 1 här. Och ha en lutning på 2 så att, ja, någonting i den stilen. Så där har vi 2x plus 1.
Och likadant här borta när x är minus 1 för den här funktionen. Minus 2 gånger minus 1. Det är ju positiv 2 minus 1. Det blir också 1. Så den kommer också börja på y-värde 1. Den har negativ lutning på 2 då. Så att något i stil med det där. Så där har vi minus 2x minus 1. Och nu är frågan, hur ser funktionen ut mellan minus 1 och 0? Och det här kanske inte är helt givet, men jag ska försöka förklara varför den kommer se ut exakt så här. Den kommer alltså ha samma värde hela vägen från minus 1 till 0. Men vi kan resonera som så här. Minus 1 till 0, det är ju negativa värden hela vägen. Om vi tänker oss att vi har minus 0,5 exempelvis. Det ligger ju här någonstans. Då är det så att här har vi minus 0,5 i det absolutbeloppet. Det kommer göra det till en positiv 0,5. Medan minus 0,5 här kommer faktiskt dras bort från den ettan. Så mycket som vi drar bort här kommer vi lägga till positivt där. På grund av att det här absolutbeloppet konverterar det till positivt. Medan här inne måste vi räkna ut det först innan vi gör om det till positivt. Så att det som vi har negativt, det som vi drar bort här, kommer vi lägga till positivt där. Så att de xen kommer ju ta ut varandra, kan man tänka sig, mellan 0 och minus 1. Så att det spelar ingen roll om vi hade minus 0,4. Då kommer vi dra bort minus 0,4 där, men vi får plus 0,4 där. Och så att xen tar ut varandra, kvar blir ju bara det här värdet 1 då. Så att jag hoppas att ni förstod den förklaringen. Så det är också en ganska schysst uppgift. Här hade vi då två stycken brytpunkter där man fick göra en lite djupare analys. Så det var den uppgiften.